Välkommen till Attefallsverket. Är ni villa, fritidshusägare och vill komplettera med ett attefallshus och skapa en passiv inkomst? Eller kanske ett boende till tonåringen som ska flytta ut? Har ni en obebyggd tomt där ni vill uppföra en mindre bostad eller fritidshus utan huvudvärk? Då har ni kommit helt rätt. Det kan vara ett väldigt tidskrävande arbete att ta in offerter från flertal entreprenadföretag och samtidigt sammanställa och försöka få en uppfattning över alla kostnader som lätt kan skjuta i höjden. Att sätta sig in i vad som gäller för en bygganmälan eller en bygglovsprocess samt framtagande av detaljerade bygghandlingar är både tidskrävande, utmattande och kan vara väldigt kostsamt. Oroar ni er för att själva behöva avsätta tid att koordinera hantverkare och att hela tomten ska förvandlas till en byggarbetsplats? Känner ni igen er? Lugn. Luta er tillbaka. Vi på Attefallsverket sköter allt från start till mål. Vi börjar med att gå igenom dina önskemål och kontrollerar leveransmöjlighet. När vi är överens skriver vi ett avtal. Därefter skickar vi in alla dokument och ritningar som kommunen kräver för att ni ska få er bygganmälan eller bygglovet beviljat. När er ansökan är godkänd sätter vi igång med produktionen i våra egna fabriker och koordinerar alla entreprenörer. Ni kan helt enkelt njuta av en solsemester under tiden. Efter 4-6 veckor är huset färdigställt och transporteras till er tomt. Vi lyfter huset på plats med lyftkran och gör alla inkopplingar. En slutbesiktning görs. Alla handlingarna samlas in från entreprenörerna och skickas sedan till kommunen. Efter några dagar får ni ett slutbesked. Därefter kan ni börja njuta av ert nyckelfärdiga hus eller börja tjäna pengar på hyresintäkter. Det enda du behöver göra, välja hus, din personliga prägel och visa vart huset ska stå. Vi tar hand om resten. Vi på Attefallsverket vill att ni ska få ert tänkta drömhus levererat utan att stöta på några hinder. Går ni också med dessa tankar men har svårt att komma vidare i processen? Vi på Attefallsverket tar hand om helheten.